Ja, från det här så skulle vi väl kanske gå över på det som är närmast till hands i television och färg, nämligen färgtelevision. Det är ju ett stort och intressant kapitel, men det är påfallande vilket stort intresse det är för det. Och jag tänkte att man skulle berätta om en sak som egentligen är ett tekniskt mirakel. Till att börja med bygger färgtelevisionen på den principen att man kan dela upp det vanliga vita ljuset i sina delar i olika färger med hjälp av ett prisma till exempel. Ni som ser det här är svartvita mottagare. Det här är egentligen färger. Här är grönt, här är rött och här är blått. Ser vi nu det här programmet i en svartvit mottagare blir alla färgerna förvandlade till gråtoner utom det här området i mitten som blir vitt. Nu förhåller det sig så i TV, färg-TV, att man sänder bara de här tre färgerna. Det betyder att man har lyckats få exempelvis länkar, radiolänkar som TV-programmen överförs på att räcka till. Därför att det utrymme man behöver i luften är lika brett för svartvitt som för färgtelevision. Och det har ju betytt väldigt mycket när det gäller standardisering av all utrustning. Och det gör också att vi kan se svartvita program i färgmottagare och vi kan se färgprogram svartvita i svartvita mottagare. Men om jag nu tar och snurrar det här. Då försvinner färgerna. Det är det optiska fenomen som man kallar för färgblandning, att man kan subtrahera och man kan addera de här tre färgerna och få alla färger. Och när man får lika mycket av de tre, blått, rött och grönt, då får man vit färg. Och det är i princip det som sker i färg-tv-mottagaren. Nu tänkte jag att vi skulle titta lite i inkråmet på den, som jag sa tidigare, ett av världens underverk. I så att säga ena änden av färgtelevisionen befinner sig den elektroniska studiokameran, där det vita ljuset delas upp i blått, rött och grönt. Och de tre kanalerna går nu sina egna vägar, hela den långa vägen fram till televisionsmottagaren i hemmet. Här är just bildröret i färgtelevisionsmottagaren en verkligt genial konstruktion. Det här, det är bildröret. Här skulle egentligen sitta nu glasrutan. Och det, på denna sidan vi sitter och ser precis nu som kameran ser det. Här bakom sitter själva den elektronkanon som skickar de här tre impulserna till bildröret som ska kontrollera den röda, den gröna och den blå delen av bilden. Och det kommer då fram här mot den så kallade skuggmasken. Eftersom bildröret är lufttomt kan man skjuta smala knippen av elektroner från de här tre kanonerna. En kanon för var och en av de tre färgerna. En riktas mot röda fosforiserande punkter som finns på bildskärmen, en annan mot gröna och den tredje mot de blå. Och det här som jag håller framför mig, det är den så kallade skuggmasken. Den är försedd med 400 000 små hål och de är exakt lika borrade bredvid varandra. Och det är någonting av teknikens underverk att man kan uppnå så stor precision. Och ska alltså elektronkanonen skjuta genom ett sånt här rör. Och då ser det ut så här. Nu är ju själva verket inte de 400 000 hålen mekaniskt borrade utan åstadkomna på kemisk väg. Men varje hål i skuggmasken blir alltså ett riktrör för elektronerna. Det här är ett bildrör. Det är kasserat nu bara för att vi ska kunna titta på det här. För att såna här leker man inte med. De nya är ganska dyra. Och om vi vänder den här om nu så ser man här skuggmasken som vi talade om, och om man viker upp den så kan man innanför se här ligger ett aluminiserat skikt och sen färgpunkterna 1 200 000. Så från de tre kanonerna sveper oavbrutet elektronstrålar. De är nämligen invinklade genom varsitt hål i skuggmasken så att de exakt träffar varsin lyspunkt som hastigt lyser upp när de träffas av den elektriska strömmen i elektronstrålen. Och genom blandning av de tre strålarna upplever ögat hela skalan av olika färger. Från studion går de tre bildkanalerna den här vägen genom hela det komplicerade televisionsmaskineriet. In i mottagarna och först i bildskärmen ser vi den färdiga och helt hopsatta bilden i alla sina former och färger.
Det här är en stark uppförstoring av en färg-tv-bild och man får en klar uppfattning om färgpunkternas litenhet när man jämför tändstickan. 1 200 000 stycken som ska tändas och släckas i riktig ordning. I en svartvit mottagare ser vi nu bara en rad olika nyanser av grå färg med rent vit i mittfältet. I en färgmottagare förvandlas alla de gråa nyanserna utom den i mitten till färger av alla slag. Det här är nu bara en liten del av det tekniska mirakel som heter färgtelevision. Att begripa de elektriska sammanhangen kan man kanske inte begära. Vi får vara glada över att det fungerar så bra som det gör. Ja, har vi fått in en färg-tv-apparat i vårt hem så har vi väl fått in en av de mest komplicerade maskiner man kan tänka sig idag. Och det är en apparat som kräver sin ordentliga omsorg. Vi kan väl börja med att säga så här att var nu verkligen övertygad om att ni får den fackmannamässigt installerad i ert hem. Så att den blir ordentligt inställd på platsen, det är det första. Och sen det andra, glöm inte av denna instruktionsbok som medföljer varje apparat. Det är ingen mening att jag ger er en massa förhållningsinstruktioner utan läs denna bok. Varje fabrikat har mycket noggranna anvisningar och då ska ni se till att ni får den bästa bilden. Sen är det en sak naturligtvis och det gäller antenner och det är fortfarande väldigt otillfredsställande. Det har det varit under hela den svartvita epoken. Att man på många håll inte har fått sätta upp ordentliga antenner. Och det är med beklagande som vi från Sveriges Radio ser hur pass dåliga bilder som man har på många håll i landet. Man hoppas verkligen att det skulle kunna bli någon överenskommelse mellan hyresgäster och och de som äger hyreshus så att den här frågan blev löst. Därför att när vi får in en färg-tv-apparat i hemmen så är antennfrågan ännu mera viktig. Och om något år så börjar vi ju sända också på T2 i tv och kommer på nya, mycket korta våglängder. Och då får vi antenner av det här slaget och de tv-vågorna de har andra egenskaper som gör att antennfrågan kan bli mycket prekär om vi inte får den löst på ett ordentligt sätt.